mamma var så överansträngd att hon trodde att hon var en häst. Jag galopperade in på psyket och började genast äta på en blomma, säger hon. Ja, jag får ju mer flashback till vad som hände när jag går på crack, men... Men hon hade väl säkert fog för att... Ja. Är du orolig för vanligt folks hälsa då? Ja, det är man ju. Vad ska vi göra då? Ja, man ska väl lyssna på oss som är drabbade. Jag är ju själv häst. Och har varit det länge. Och det är ju ganska allvarligt. Det är allvarligt att känna sig som en häst. Ja, det är ju. Man är ju. I början är man ju helt vild och har ingen kontroll alls. Sen kommer den där lilla perioden av glädje där man rids in. Det är jobbigt med att vara häst då. Ja, det är väl i hela samhället. Det är ju liksom inte anpassat. Det är med handikappanpassat, ja. Hästanpassat, nej. Man går in på ställen och liksom säger saker som och... Var det en häst? Ja. Det känns som en... Nej, men alltså, det är tungt, det är tungt. Man vaknar upp där ute på Solvalla med Betsle och så sitter det liksom en oligop i spandagsbrallor och piskar den och det, nej vänta, det var innan jag var häst. Men det är tungt. Men alltså, att vara häst, ja. Folk då måste ju ha sett att du de facto inte är en häst så att säga, utan du har då upplevt. Ja, det är ju att den häst, måste ju ändå... Just det, precis. Ja. Det, och, men det måste ju ändå vara... Det är, ja, ja, precis. Det är absolut. Och så är det ju. Det är ju liksom en självklarhet. Så att, vad är en självklarhet? Du har inte ens hört vad jag frågade. Nej, precis. Det var det jag inte gjorde. Nej, det var det inte gjorde. Det. Så det är ju självklart att jag inte liksom visste vad som skulle komma då. Nej. Det tycker ju jag. Liksom, ja, men ändå sitter du och svarar mig. Ja. Det är, det är ju spännande. Men ja, alltså, precis. Det här, har du inte hört? Ja, det ska jag nog kunna tänka mig att säga. Jag vet ju... Det är... Jag kan gå med på det liksom. Det, ja. Vad är det du kan gå med på? En 200 då. Men om de inte tror att du är en häst så har de ju rätt på något sätt. Ja. Och där gäller det ju att passa sig så att man inte liksom råkar ut för någonting. Utan, vad kan hända då? Vänta 2 sekunder. Mm. Okej, ja. Mm. Nej, men vad som händer är ju... det är ju att... Okej, jag tror den här är en singelvägg. Nej, men... Vad tror du? Va? Henrik. Wow, där. Så. Du klarar dig. Bra. Tack.